Men farsan här som hjälpreda och ska vi provköra nya trimmotorn här. Ja, då kör vi upp han då. Vi mäller knappen då? Funkar bra det där. Ja, kan vi köra ner en sväng då? En lite luft i systemet hör man när man kör den. Det gurglar igen lite grann. Och så ska man fylla på mer, jag vet inte. Ja, jättebra. Ja.